Jag heter Frida Hansdotter och älskar min nybyggda fjällstuga på Idre Himmelfjäll. Livet i fjällen är såklart mycket skidåkning för mig. På vintern njuter jag både pist och tur och på sommaren är jag och min familj gärna ute på vandringar och löpturer. Frisk luft, det är oslagbart. Jag älskar att åka upp till min fjällstuga och uppleva det här. Jag känner lugnet i mig när jag kommer upp till fjällstugan på Idre Himmelfjäll. Jag älskar att vara här under alla årstider. Följ med in i mitt hus så ska jag visa er hur jag tänkt och planerat. Och förhoppningsvis kan det ge er inspiration till ert nya husbygge. Jag ville anpassa köket till fjällmiljön och lyfta in Norrlands träspanel som jag tycker passar så bra i min fjällstuga. Jag valde Ballingslövs köksluckor i ostronbärs. Nyansen gör sig så fint tillsammans med bänkskivan som går i bruna toner. Innan du påbörjar ditt husbygge eller renovering, då tycker jag att du ska tänka till på hur du ska leva i huset och vilka funktioner du vill ha. Mina val ser helt annorlunda ut i fjällstugan än vad den gör hemma. Mest i färgval. Hemma då är lite mer ljust och fräscht. Och här uppe vill jag ha det mysiga, murriga. Åh, kolla. Den här ser jättefin. Jag är nog lite mer intresserad av bakningen min sambo Rickard. Jag gillar god fika. I fjällmiljön eller matlagning och köket en samlingsplats. Just därför har jag valt stora öppna ytor. Man kan hänga vid köksön och förbereda måltider tillsammans. Att vara ute i naturen på dagen och sen njuta av god mat eller fika i trevligt sällskap. Det är verkligen något jag älskar med att vara i fjällen. Jag har älskat husbygget som projekt. Alla bilder i mitt huvud, att få fundera på skisser och tankar och funderingar. Att få alla de här små och stora detaljerna att klaffa. Ibland vill man ju vara ute först i backen för några härliga manchesteråk. Då slänger man i sig frukostmackan och kaffet lite snabbt. Annars är jag en riktig frukostmänniska. Dukar gärna upp köksön med det mesta man kan tänka sig. Dricker både 2 och 3 koppar kaffe tillsammans med familjen eller gäster. Sittandes runt vårt stora matsalsbord med nyhetsmorgon i bakgrunden. Jag planerade mitt hus efter den härliga känslan av att laga mat ihop och mysa med trevligt sällskap och avnjuta den här middagen efter att man har varit ute i naturen en hel dag och man är vrålhungrig och så sätter man sig ner och umgås i huset. Här i köket är jag mest nöjd över designen och materialvalen. Och så såklart mitt hemliga skåp där jag kan gömma köksmaskinerna. Och sen här som det är plats för mysigt häng. Inredning är ett stort intresse hos mig, så jag hade en klar bild av hur jag ville ha det. Men jag tog ändå hjälp av Borlängekontoret med deras erfarenhet för att få tips och tankar på skräddarsy köket exakt efter mina behov och önskemål. Jag skulle ge tipset att ta hjälp av de som är experter. Jag älskar att springa och vandra. Ta mig upp på fjället för att njuta av utsikten är en härlig belöning. Förvaring i en fjällstuga är A och O. Det gäller att ha all utrustning lättillgänglig, men inte i vägen. Min grovantré var ett sånt utrymme som jag bara visste att jag kommer vilja ha i min fjällstuga. För man vill inte komma in i huvudentrén och behöva kryssa sig förbi pjäxor och kläder och grejer. Huvudentrén vill jag ska välkomna mina gäster och att de får plats med sina saker. Därför har jag platsbyggt en garderob, bänk och hyllplan för att gästerna ska kunna ha någonstans att lägga sina vantar och mössor och jackor.
Det värsta jag vet är när det inte finns plats för utrustning och de blir liggandes någonstans i vägen. I min grova entré då har jag en smart förvaring för skidorna här och sen har jag en pjäxtork och en halvförvaring från Permia som är perfekt. För här får hela familjen plats med sina grejer och man har en varsin hylla och sen en smart förvaring här uppe för hjälmarna. Jag är kontrollmänniska och gillar att ha koll på mina grejer. Så den här halvförvaringen tycker jag är perfekt. Alla har sina egna hyllplan och man kan ha sina handskar och mössor. Jag har det dagliga här. Sen har jag även annan förvaring där man har det här bra att ha grejerna. Här har jag även torkskåp, torktumlare, tvättmaskin och en perfekt bänk. För här preppar jag även mina skidor. För det är som roligast att åka skidor när man har nypreppade grejer. Och när de är preppade, då tar jag dem ut till mitt förråd som jag har utomhus. Där förvarar jag alla skidor för alla äventyr. Det är längd och det är alpint och det är turskidor. Det är stavar och pulker och numera barnvagnar också. Om det blivit som jag tänkt mig. Jag blir både stolt och glad när jag svarar på den frågan, för det har verkligen blivit så bra som jag hoppats på. När du planerar din förvaring, utgå från ditt fjällliv. Vad ska du göra för något? Vilka aktiviteter? Vad behöver du för utrustning? Och tänk ut de här smarta lösningarna. Mitt tips är att man kan aldrig ha för mycket förvaring. Jag vill ha det så praktiskt och stilfullt som det bara går. Och jag har det förvaringsutrymmet jag behöver idag. Men i framtiden ser jag att jag kommer göra ett skoterförråd som passar i min stil. Och på tal om förvaringsutrymmet så vill jag visa er mitt maskinrum. Det här är ett rum som inte jag visar så ofta. Här har jag samlat alla maskiner som jag tycker är fula för att kunna ha grovantrén som också ska vara stilfull, så man kan liksom njuta av det utrymmet också. Så här stuvar jag undan all skit som jag inte vill att folk ska se. Alla rum på nedervåningen har bra förvaring med garderober och man kan även få under resväskan under sängen. Och i ett rum på övervåningen ska jag platsbygga sängarna i sovalkoven för bra förvaring för både resväskor och kläder. Tänk till på vad du behöver, utgå från dina behov och ta i lite extra. Man kan aldrig få för mycket förvaringsytor. Jag har platsbyggd garderober, bänk, hyllplan, skåp i hallen av ballingslövsprodukter. Många gånger behöver det inte vara så speciellt för att det ska bli riktigt bra och anpassat för just dig. Jag har rest och bott på otroligt många ställen i fjällmiljö genom min karriär. Och jag har tagit med mig den erfarenheten in i mitt husbygge. Både med de bra och dåliga erfarenheterna. Och det värsta som finns, det är att behöva hoppa över väskan. Hej! Är det nu jag ska visa skidliften? Jag har rest 200 dagar om året med min skidåkning och vad passar inte då bättre än att ha en skidlift utanför huset. En riktig ljugabänk som passar in på mig och jag skulle säga att det är bara fantasin som sätter gränserna. Just nu håller jag på att kolla på utemöbler men jag har inte riktigt hittat exakt det jag vill ha. Så det blir nog ett projekt för mig och min sambo och ni får vänta och se. Jag hittar inspiration överallt. Platser jag besöker, inredningstidningar, vänner, nätet, men speciellt på Instagram och Pinterest. Jag har tagit hjälp med ljussättningen. Det är ett område som jag kände mig osäker. Att inreda ett sovrum med nattuslampa och taklampa, det är en sak. Men att få till ljussättningen i ett rum där det är 6 meter i nock, det är kök, det är vardagsrumsdel och tv-hörna. Där kände jag att jag behövde hjälp. Så jag vände mig till Hydalight och bollade mina tankar och idéer. Och jag är verkligen supernöjd över mitt resultat.
Jag tog hjälp med belysningen för jag ville att det skulle funka rent praktiskt, men också att det skulle vara en snygg inredningsdetalj. Jag har lärt mig att ljussättningen verkligen kan lyfta ett hus, men att det också är en väldigt fin inredningsdetalj. Kök- och vardagsrumsdelen har varit mer utmanande med ljussättningen. Att kombinera det praktiska med det stilfulla och att leka med ljuskällorna för att få det bästa resultatet. Jag vill att det ska se hemtrevligt ut. Även här kan man använda sig av olika ljuskällor och belysning för att lyfta detaljer, till exempel sittliften eller murstocken som jag har gjort. Ta hjälp och våga investera lite extra i ljussättning. Ni kommer inte ångra er. Att bestämma sig för el är som är alltid ett husbygge. Man måste sätta sig ner och fundera över vad man behöver och vad man vill ha. Jag har använt mig av Schneiders smarta hemlösning som har bra funktioner och man kan ställa in scenarios. Som till exempel afterski eller varför inte matlagning. Man kan släcka ner hela huset med en knapptryckning, vilket jag tycker är supersmidigt. Och det som är superbra är att det här är en fjällstuga, vi är inte här uppe hela tiden och då får vi full koll på huset när vi är hemma. Jag började planera elen direkt efter att jag bestämt mig för planlösning. Jag hörde mig för och vände mig till en firma med bra recensioner. Jag som har ett stort inredningsintresse har kanske inte tidigare tänkt på var uttagen sitter. De har bara funnits där och man har fått utgått från vart de är placerade. Nu när jag byggde hus, då kunde jag istället tänka, vart ska jag placera mina uttag för att få det på bästa vis? Jag tänkte att det var bättre med några för många, för det värsta som finns är när man kommer till boenden som har typ ett uttag och det inte är vid sängen som man kan ladda mobilen. Jag valde faktiskt uttag som även har USB, vilket jag tycker är väldigt smidigt. Har även natthuslampor som har USB. Jag är väldigt nöjd över att jag har appen så att jag kan styra både bastu och ljussättning. Så nu när jag kommer upp då är det uppvärmt och klart. Och jag har även dragit fram el för framtida skoterförråd. Jag skulle säga att min inredningsstil är, jag väljer det jag gillar. Jag är mest stolt över att jag vågade gå för lite mörkare toner i min fjällstuga. Speciellt panelen på väggar och tak, i kök- och vardagsrumsdelen. I kombination till mitt hallgolv som för mig är lite Dala-inspirerat med färg. Jag har utgått från det jag gillar och funderat på miljön och vad som skulle passa med mina val. Jag gillar verkligen mina två tapeter som är gröna och speciellt den skogstapeten, den tycker jag är en full träff. Våga använda mer färg, man kan alltid göra om. Och jag gillar att addera färg i kuddar och textiler, för det kan man byta ut och man kan också ändra det efter årstider. Jag ville ha en varm, välkomnande känsla, andas fjällstuga men med en modern touch.